Välkomna till en ny video. Jag håller på att somna Leon i vagnen här bak, så att han är inte glad. Han är uppe på lite övertid. Klockan är snart 9:30 och han skulle sovit sin vila för en timme sedan. Leon, snälla! Jag tänkte att detta skulle bli en lite så här höstmysvideo, vad jag gör för att få lite höstmod. Och ja, så ni får helt enkelt hänga med. Jag tror inte det händer så mycket för att det är skitkallt, det regnar och Leon är inte så glad. Mitt första tips, vad jag gör för att få lite höstmål, det är att fixa håret, och det har jag alltså gjort nu. Jag vet att många brukar gå mörkare, men jag har gått ljusare. Fixa naglarna. Jag gjorde ombre och jag har nog aldrig faktiskt varit mer nöjd. Jag fick detta i födelsedagspresent av min pojkvän. Att fixa håret, fixa naglarna och så även lite produkter från salongen. Jag kan inte uttala det, men shampoo och inpackning. Det är också en väldigt rolig grej till hösten att verkligen ta hand om sitt hår och sin hud, men i detta fallet då hår. Och det här är ju mask, hårmask. Så alltså en hårmask och shampoo för att bevara den blonda kalla färgen. Och samtidigt vårda håret, så att jag är tacksam att jag fick detta, för att jag hade inte unnat mig detta själv, så att säga. Förlåt att jag kollar väldigt mycket i viewfindern, men det var länge sedan jag vloggade och såklart jag måste kolla på mitt nya hår. Och Leon har fortfarande inte somnat. Men jag kämpar fortfarande. Han är väldigt sur. Just nu kan det ingen mening att försöka somna han. Alltså, när han är på det humöret. Jag orkar verkligen inte gå ut och gå just nu heller. Så att det får vara. Men jag tyckte vi sa en annan grej. Ett par rakhyvlar från Esprit. Detta är inget samarbete, men jag har testat denna innan. Men jag beställer en ny nu för att mina blad är dåliga. Så då är det alltså en rakhyvel. Så kan man ta bort bladet, sätta dit det jättelätt. Så får du även ett väggfäste. Jag får inte lika mycket prickar av denna. Den är väldigt bestant. Så ja, inget samarbete, men en sak till nu till hösten är att vi kom hem igår. Vi har varit i Malmö nu några dagar och jag vet inte vad som hände med vädret, men det är jättekallt. Och det är jättekallt i den här lägenheten på vintern och hösten. Och jag såg att Leon har inga långärmade pyjamas i storlek 80. God morgon, ni jobbiga unge. Det är tur att du är söt, va? Så jag fick akut springa till Lindex och köpa det. Och det blev, men snälla lilla älskling, en med hundar. Jag såg att den är ganska ny. En med hundar till. Och den gamla vanliga med luftballonger. Allting i storlek 80. Men älskling, är det Leon? Ska du klappa händerna? Nu är det ett tag senare och jag har sminkat mig. Använt ögonbrynsprodukter, concealern, paletten. Det var faktiskt jättefina färger. Inte jättepigmenterat, men ändå bra. För att vara liksom, den kostade typ inte ens 50 spänn. Så att, ja. Jag är väldigt nöjd. Jag försöker ta lite bilder. Leon. Alltså det är katastrof här hemma. Vi kom hem igår. Och det är redan katastrof. Men klockan börjar närma sig lite lunch. Jag vet faktiskt inte riktigt vad vi ska äta. Jag har inte handlat någonting, men vi får se om vi kan hitta någonting. Inte. Ja, nej. Inte riva ner skorna. Inte. Nej. Inte. Men man
får ju inte göra så. Just nu känner jag att jag får låta henne riva ner allting. Och jag blev så akut jättehungrig. Och jag orkar inte laga så mycket idag. Så att... idag får Leon en burk. Varför ska man krångla till det känner jag. Och jag ska äta en sån här. Och vad jag ska ha till det är oklart. Men det får vi lösa. Men Leon... han är på pantburkarna. Hela sidan. En till sak. Jag tänker nu vid hösten är att det ska vara mys, mys och mys. Och då har jag fått passande ett par stora tekoppar. Eller koppar av min syster. Jag tror att de kommer från indiska. Jag fick dem i födelsedagspresent för att hon vet att jag är en te-tjej. Så att, alltså jag... dricker mycket, mycket te. Och de är stora och perfekta. Och så gott tänkt med varm choklad. Detta är barnmatsburk med dessa etiketterna. Så detta får bli en liten sneak peek. Att jag hade egentligen tänkt göra på ett helt annat sätt. Men nu blir det så här i alla fall. Så det här är första sneak peeken. Ni kommer få en egen video med Leons kalas. För sig, för jag håller på att klippa ihop lite och visa lite så här varje dag som jag gör något nytt. Så det blir en video. Men här i alla fall hade jag tänkt ha lite popcorn. Så dessa etiketterna beställde jag. Så, ja. Nej, men Leon. Ja. Nu ska vi gå en promenad för att jag orkar inte detta mer alltså. Handlat lite. Klockan är 12:30. Och jag hade tänkt göra... jag blev jättetaggad på hösten. Så att jag ville verkligen... egentligen tänkte jag soppa. Men sen blev jag otroligt sugen på kalops. Så att det blir... jag handlade grytbitar med av fläskkött. För att jag är en riktig svenne som inte tycker om kor. Lite höstmusik. Så jag står höstlåtar 2020. Det finns jättemånga olika listor på Spotify. Nu har jag lite lätt smink på mig. Och jag ska idag faktiskt gå och tatuera mig. Jag är väldigt nervös. Alltså det var så länge sedan. Okej, 2 år sedan. Och min smärtgräns har blivit typ så här stor sedan jag födde barn. Jag vet inte varför, men jag är jättekänslig. Och jag är lite så här, fortfarande lite osäker, men det blir nog bra. Jag ska ta bort detta. Och jag vet att, alltså detta är min kändistatuering. Min dick goes here.
som jag gjorde för 3 år sedan i Ayanapa. Och ja, den som vet, den vet. Jag fick jävligt mycket hat när jag gjorde den. Och jag var med i så här 5 tidningar kanske. Alltså jag tar inte bort den för att jag skäms här. Bara, oh my god, jag är mamma. Oh my god, jag kan inte ha det. Det är så skämmigt. Det är verkligen inte så. Utan det är mer... Vi har haft vårt roliga... Nu ska jag göra över den. Och jag ska ju då göra över den andra. Det står simma eller sjunk. Men ni ser ju hur sned den är. Det här är nog min mest betydelsefulla tatuering. Men den blev inte alls som jag ville. Jag ångrar mig, så har jag en hand till som jag kan göra det på. Så ja. Jag tror att Leon vaknar nu. Leon ligger och sover. Jag får hoppas att han sover tills att jag ska gå och lägga mig, så att jag kan få lite egen tid. Jag ska titta lite på Mimmi Höglin. Jag har typ så här 8 avsnitt att ta igen. Förstår ni hur jobbig Leon har varit senaste månaden? I alla fall, min tatuering. Den är inte klar, så att jag tänkte visa den. För just nu är det bara... Ja, inte som det ska vara. Och den är under läkning. Jag kan säga att... Aj. Den här tatueringen var tung för min hand. Och det har gjort väldigt ont. Vi körde på i typ 4 timmar, så att min hand är inte vad den kunde vara. Men jag hoppas att det kommer bli en flik. Jag vill i alla fall avsluta vloggen här efter mycket om och men. Tack för att ni har tittat och puss och kram.